varmt välkomna till United TV. Vi har idag fått besök av tränaren Viktor Eriksson. Välkommen. Tack så mycket. Två matcher avklarade. Vi börjar med AIK-matchen först. 3-0 slutade den. Vad tycker du om det? Nej, men det var en ganska stabil insats. Det var ju en fantastisk inramning här med 3600 på läktaren. Och det känns kul att vi lyckades prestera en bra match och vinna med 3-0. Och det kändes väl lite som att siffrorna kanske till och med var lite i underkant. Så. Men det var en väl genomförd match. Det lossnade lite mer i andra halvlek, men i första halvlek var det lite svårt offensivt. Jo, för oss var det väl liksom lite, vi kom ju in till den matchen från en ganska tuff resa mot Umeå, så att det var väl lite att inte gå bort oss igen liksom, att vi höll i oss lite i första halvlek och sen som du säger så i andra halvlek så släppte vi lite på handbromsen. Skönt att få en liten genomkörare efter en tuff förlust. Ja, men det är klart liksom att studsa tillbaka och ta poäng igen och vinna här hemma, det var viktigt för oss att visa att vi inte är 6-1 dåliga som vi var mot Umeå. Och i tisdags var det nere i Skåne och Vittsjö. Den matchen slutade 1-1. Berätta lite mer om den matchen. Det är ju en av de tuffa bortamatcherna. Dels så är Vittsjö ett starkt hemmalag och så spelar man på naturgräs och vi bara gör det två gånger i år. Och med resan som är dit ner och sådär. Så att det är en tuff bortamatch på förhand. Och sen i efterhand så känns det väl som att vi är lite besvikna att vi inte lyckades vinna. Vi var i ledningen och de gör 1-1 på en straff och det känns som i andra halvlek så skapar vi ganska mycket målchanser mot dem utan att lyckas få dit den där. Sen ska man säga att de har också en del målchanser, så ser man nykter på det kanske det är rättvist 1-1, men vi känner ju att vi skulle kunna vunna den. Men vad behövs för att få en bättre offensiv? Det har varit lite kantigt i början. Ja, men framförallt så om man ser den här matchen mot Vittsjö och lite generellt mot AIK också så behöver vi bli lite spetsigare, att från ett bollinnehav skapa farligare målchanser. Här mot Vittsjö så tappar vi alldeles för mycket boll. Vårt passningsspel är inte riktigt som det borde vara, framförallt i första halvlek. Då hamnar vi under ett ganska stort tryck från Vittsjö också när vi tappar bollen och ger dem så mycket omställningslägen. Så det är väl där kombinerat med att skärpa upp vårt passningsspel och ha ett större bollinnehav och sen bli lite spetsigare framför målen. Vi kikar igenom höjdpunkterna från de bägge matcherna. Så vi Persson i hörnan. In där i mitten, där är Barsley och nickar. Och den går i mål. Ja, det är så bra läst av Kim Arodin som står vid mållinjen och flyttar på sig. Och det är 1-0 för Eskilstuna United efter en halvtimme spel. Alicia Chapman. Ja, det är ett bra skott! Elena Sadiko drar till. Frisparken tar Sara Thunebro hand om. Här är läge för Barsley igen. Fyra poäng på två matcher, som sagt. Vad kan ni ta med er positivt från de här matcherna? Nej, men jag tycker de här två senaste är ändå båda liksom gott med vårt anfallsspel någonstans. Vi har tagit några steg där och utvecklas hela tiden. Sen som jag sa innan så är de här sakerna som vi behöver bli bättre på. Men framförallt så de senaste matcherna har vi haft lite större bollinnehav. Även om vi liksom slarvar lite senare så har vi ändå tagit några steg med anfallsspelet. Och även försvarsspelet mot AIK så var vi mycket mer aggressiva och mer framåtlutade och framåt i planen vad vi var där uppe mot Umeå. Så att vi har ju tagit steg både i anfallsspel och i försvarsspel. Så vi är liksom på god väg, så känns det. Det kanske handlar om att försöka få den här mentaliteten att man klarar av att man verkligen har störst bollinnehav om man för matchen. Det är kanske inte den vanan i
truppen. Ja, men och lite vårt spel, vi är ett ganska skickligt omställningslag så att det vill vi ju behålla också, så det är ju en balans det där. Det finns inget självändamål i att bara ha bollen och ha ett stort bollinnehav, så att så framförallt så vill vi bli spetsigare och skapa fler heta målchanser. Vi hade 15 avslut nu mot Vittsjö här senast. Det är ju, bör man göra mer än ett mål på, men jag tycker att de avslut vi har är inte riktigt tillräckligt giftiga, så behöver bli lite spetsigare. Är det ni behöver förbättra till matchen på söndag? Ja, men helt klart. Man skapar liksom inte 15 målchanser alla matcher, så om de målchanser man skapar behöver vara skarpare. Så att framförallt det, och sen var vi lite illa ute i vårt försvarsspel nu mot Vittsjö i första halvlek, och det behöver vi rätta till på söndag också. Men försvarsspelet har väl ändå så varit den trygga punkten ni har haft att luta er på? Jo, men det har det framförallt. Så att, och det vill vi att det ska vara, och det rättade vi till i halvtid. Vi kanske blev lite för entusiastiska och pressade mot sådana lite för högt upp i plan här nere i Vittsjö och blev inte så samlade och kompakta som vi vill vara. Så det vill vi hitta tillbaka till, och det gjorde vi redan i andra halvlek. Vi kikar igenom senaste nytt i föreningen. Du följer väl Eskilstuna United på sociala medier. Du kan hitta klubben på Instagram, Twitter och Facebook. Nu finns det möjlighet för alla ungdomslag att köpa lagbiljetter till Uniteds hemmamatcher i Damallsvenskan. För endast 300 kronor går 20 spelare och 2 ledare på damallsvensk fotboll om det är iklädda föreningsoverall eller matchtröja. Mer information på Eskilstuna United. Häng med till Stockholm den 5 juli. Eskilstuna Uniteds supporterklubb Tuna 12 anordnar bussresa. Avgång 12.00 och kostnad 150 kronor per person. Läs mer på tuna12.se. Eskilstuna Uniteds F19-lag förlorade tungt i F19-serien mot KIF Örebro med 3-0 i Örebro. Just nu är Eskilstuna United på en andra plats i svenska spel F19-serien. Kristianstad väntar på söndag, sommarmatch, förhoppningsvis mycket folk på läktaren igen. Vad säger du om motståndet? Men det är en skicklig motståndare, och det har vi lärt oss nu att alla motståndare i damallsvenskan är. Så att vi är beredda på en tuff match. Ett motstånd som har vi några riktigt skickliga spelare och några spetsar där som det gäller att hålla koll på och se upp med. Samtidigt som liksom de är i ungefär i samma region som oss i tabellen och har ungefär lika många poäng, så det är ett lag som vi vill slå, så är det. Känns lite som att det är ett lag som blandar bra prestationer med lite sämre prestationer, ett mittenlag. Ja, men de har väl haft ett försvarsspel de senaste säsongerna som kanske inte har varit så bra som de önskade. Det har de lyckats fått på plats här nu, så att det är ett duktigt lag, det är helt klart. Hur är läget i laget inför söndag? Jo, men läget i vårt lag är bra. Vi har inte haft någon vila här. Vi hade en ganska tuff resa hem då. Vi kom hem på morgonen där på onsdag. Men tränar på onsdag kväll och tränar torsdag, fredag och lördag inför matchen på söndag. Så att det känns som läget är bra i truppen. Vi har ju Elena Sadicke som är knäskadad då, som inte är tillgänglig för spel. Och Vicky Blomé som har lite problem med fot. Annars så är samtliga spelare tillgängliga. Då tackar vi för visat intresse och välkomna till Tunavallen på söndag klockan 15.00.